Hej! Här sitter jag på altanen i solen och värmen. Det är äntligen vår och sista dagen på påsklovet. Jag har jobbat lite under påsklovet för så hårt liv har jag, höll jag på att säga. Men jag jobbar halvtid nu så att jag har eftermiddagar och kvällar då jag kan njuta av trädgårdsarbete och framförallt av stickning. Jag heter Marie-Louise. Den här podden heter Marilou Knitting. Det heter jag också på, eller det kallas jag också på Instagram. Och på Ravelry heter jag Marilou72. Och det avslöjar ju lite hur gammal jag är. Ja, du får räkna ut själv. Ja, jag tänkte dela med mig lite av projekt som jag är färdig med och som jag håller på med. Just, man kan ju, skulle ju kunna tänka att med en lång påskledighet så skulle jag ha flera projekt färdiga. Men det har jag inte och det beror på att jag har börjat på nya projekt, helt enkelt. Så det kan bli. Ja, men ska jag börja med, jag börjar med det jag faktiskt har blivit färdig med. Och det är en teststickning för Emily Brandén. Den heter Restgarnskoftan. Och den går inte att ha på sig idag på altanen för det är alldeles för varmt för det. Oj, här ser du. Det är en mysig restgarnskofta. Stickad i Järbo svensk ull och någon form av mohair eller mohairliknande tråd ihop. Och ja, den heter ju restgarnskoftan eftersom man då ska använda restgarner och där har väl jag inte riktigt gjort det. Jag har använt stash, alltså jag har inte köpt in nytt garn för det här. Det tycker jag ändå att jag behöver ha lite beröm för. Men det är flera av de här garnerna som är i andra projekt och de skulle ju bli restgarner efter ett tag, tänker jag. Det här svarta har jag stickat tillsammans med Surrey Alpaca. Så där blev stickfastheten lite större, men den har jag använt bara på kanterna. Sen har vi den här orangea och där har jag använt till den orangea och gula på större delen av koftan har jag använt ett garn som heter Midnattssol. Och det är ett alpackagarn som man skulle absolut kunna ersätta då istället för mohair om man inte tycker om det. Tycker det funkade alldeles utmärkt faktiskt. Och till det lila så använde jag Drops Kid Silk Mohair. Den här lila håller också på att bli en klänning. Men jag tänker det är en klänning som kan bli klar i höst eftersom den blir rätt så varm då. Ja, den här går fort att sticka. Jag har stickat den här i den största storleken. Hade nog kunnat gå ner en storlek. Ärmen och ärmhålet blev ganska så brett. Men å andra sidan så är det här en mysig kofta som man hänger på sig över liksom bara.
Jag har varken har varit lite busig här. Jag har varken virkat eller sytt. Utan jag bara klippte upp den. Den här stickas ju nerifrån och upp, runt. Och så ska man då stika. Och då klippte jag bara upp rakt av här. Så tog jag bort de här. Någon frans här och var. Men ja, jag är tveksam till om jag kommer att göra någonting mer med den här. Den kommer nog att få fortsätta att se ut så här. Jag skulle kunna sy in den såklart, men den kommer inte repa upp sig. Och den här koftan har jag använt faktiskt knäppt. Jag hittade knappar i farmors knapplåda som jag tyckte passade väldigt bra till. Så restgarnskoftan. Jag vet att Emily har en liten knitterlång på gång på Instagram där man stickar i restgarn. Hon har också stickat upp en version eller två i nutiden garn också. Det har jag blivit klar med. Jag ska se om jag kan flytta mig lite åt detta hållet så att jag inte får solen precis rakt i ansiktet. Ja, jag över till några projekt som jag borde eller skulle kunna blivit klar med. Lite småstickat då. Det här är ett vantmönster av Maja Åkerström som kommer ut snart, tror jag. Jag har teststickat den och när det är två av någonting så räcker det ju att man blir klar med den ena när man teststickar. Men det är klart att det är en fördel att bli klar med båda två om man ska använda dem. Och ja, jag har ju bara en halv vante kvar. Och det borde ju inte vara några som helst problem att bli klar med den på en kväll, tänker jag. Den här är stickad i Rauma finull. Underbar passform. På 2,5 mm stickor. Något som också borde ha blivit klart för länge sedan är ett par sockar. Stickade i bamburaggi. Här har jag första klar, den här är andra på gång och här har jag vänt hälen som man säger. Så jag har egentligen bara foten kvar och det är bara att sticka på. Det här är ett gratismönster. Den heter Zigzag. Ja, det är lite roligt. Här är bamburaggi som liksom med lite olika färger. Och då är det kul tycker jag att ha någonting liksom mönster som följer. Ja, de skulle jag ju bli klar med på 2 timmar också. Här har jag också ett projekt som borde ha blivit klar igår eftersom det är en teststickning åt The Westrand Sisters. Westrand-systrarna. Och den här är Jackie Baseball Jacket. Och den stickar jag i Järbo svensk ull på stickor 4. Det är ganska mycket tyg. Och jag tänker att jag visar och berättar lite mer om den här, både när jag är helt färdig och när de har gett ut mönstret, vilket de kommer göra alldeles snart. Det jag vill bara nämna nu är att
Det var väldigt roligt att sticka i den gråa färgen av Järbo svensk ull. För den var, det är så levande, det blir ju nästan melerat liksom. Ja, jag är mycket nöjd med mitt färgval. Det är Nordic Light tror jag det här. Turkosa färgen heter också. Ja, den klänning jag håller på och stickar mest på nu, det är Maire Dress av Vera Välimäki. Och den har jag kommit lite längre på än sist. Den är från hennes bok Stripes. Det här är baksidan som man börjar att sticka och sen så går man över och stickar fram sidan. Ett mycket enkelt men smart konstruktion. Och jag stickar den här i Fivel eller Fivel Rauma. Ett nytt garn från Rauma som är i samma tjocklek skulle jag säga som Järbo svensk ull. Tretrådigt men mycket lättare. Mycket luftigare också. Så ja. Så den här klänningen kommer ju bli varm men lätt. Och det ser jag fram emot att få använda. Jag unnade mig lite påskgodis i form av garn den här påsken. Hanna Garntanten, min favoritfärgare, hon har ju fredagsgarn. Varje fredag såna här unika härvor som hon leker lite med. Och jag lyckades fånga de här tre stycken av den här obeskrivliga färgen. Visst. Ja. Jag ska öppna den så ska ni få se. Här har jag en som jag har. Det är liksom... rosa, grönt, gult, aprikost, rött. Blått, grönt. Så, istället för att sticka klart det jag stickar på så har jag börjat, för jag hittade nämligen tre gröna nystan härvor, också av Hanna Garntanten, och en röd, ett rött nystan som jag köpte, det här Mominoko, jag köpte den i Amsterdam i somras och jag tänkte att de här tre skulle kunna bli en tröja. Så vi kan väl kalla det för att jag har börjat med en provlapp. Det är ju inte helt sant eftersom det här är så här man ska börja det här mönstret. Det här är Maya Sweater, också av Vera Välimäki. Också här ser det ut att bli. Det här är liksom början på ärmen.
Ja, det ska egentligen vara sportweight garn till den här tröjan, men jag tänker att jag borde få ihop en stickfasthet på 26 maskor på gånger 10 centimeter på med ett fingeringgarn också. Ja, så det har jag börjat på. Jag har på mig, och nu börjar det bli lite svettigt, men jag har på mig Troville sweater. Dels för att den är ju väldigt påskig och solig och glad. Ska se om jag kan ducka för solen. Den är stickad i Rauma finull till största del. Den blev kortärmad och ganska så kroppad. Tar slut här. Och det här är verkligen ett restgarnsprojekt. Jag tror jag köpte in massor med Rauma finull för några år sedan och skulle göra vantar. Det var väl när Maja Karlssons vantbok kom ut. Och det gjorde jag väl några stycken, men sen så gick det över och så blev det den här tröjan istället. Det var mycket roligare. Och jag har börjat på en till Trouville. För min mamma vill ha en stickad tröja med färg, flerfärgstickning. Så här har jag börjat i hennes färger, som ju inte är riktigt lika lika lysande, fast de här är jättefina de med. Och jag använder mig av Biobalance BC-garn. Och jag hade en del i stashen, och sen så köpte jag och mamma några till färger. Och själva randningen kommer bli den här gula och den här gröna. Jag är inte den som liksom i förväg ritar och planerar hur färgerna ska vara. Det gjorde jag inte på denna och kommer inte göra på den här heller. Utan jag tycker det är roligt att liksom följa processen och se vart den leder mig. Ja. Så det är ett flerfärgsprojekt som jag har också påbörjat nu. Och som jag nog kommer att sticka på lite då och då. Krävs ju lite hjärnkapacitet och det är ju lite av det just nu. Men ja. Som sagt, det är ju ergonomiskt rätt att variera lite i stickornas storlek. Så jag börjar nog liksom bli klar med de här tjocka stickprojekten och sen så börjar jag övergå till lite mer tunnare stickor. Jag har sett att det är flera stycken som har hakat på Sticka klänning 2023. Det finns även en engelsk hashtag, knitterdress 2023, som ni också gärna får använda er av. Det finns ju många mönster på klänningar och man behöver ju inte ha ett klänningsmönster. Man kan göra som man kan liksom bara fortsätta att sticka så att det blir en lång och tunika till exempel. Och tunika gills lika mycket som klänning, tänker jag. Jag håller ju på via mitt poddtittande och lära mig stickbegrepp och sånt på andra språk. Och nu så insåg jag att på norska så säger man inte klänning eller dress, man säger kjole. Och kjole i Sverige, det är ju någonting som börjar här vid magen och går neråt. Och det är ju liksom kjoldelen på en klänning. Men kjole på norska, det är
klänning och en av de som kommenterat har på förra poddavsnittet berättade att hon håller på att improvisera utifrån ett mönster som heter Tarasolen. Och det verkar vara en fin kjol eller en fin klänning att använda sig av. En annan som har, ska vi se här, min kompis Jenny ifrån Kristianstad. Hon har påbörjat och kommit ganska långt med sin ujoklänning av ankestrick, och hon gör det i en helt underbar lila färg. Ja. Jättekul att ni hakar på den här hashtaggen. Man får naturligtvis ha VIPs, work in progress, alltså du får ha börjat den när du vill, vilket år du vill. Poängen är att du ska slutföra din klänning i år. För sticka en klänning tar ju jättelång tid, så att det är bara att slutföra, leta i stashen. Du kanske har en projektpåse redan med en klänning i som du ska sticka klart eller vill ha. Så gör det, så peppar vi varandra. Jag vill också här på slutet säga att jag har blivit prenumerant på Sveriges nyaste sticktidning, Svenska Garnbladet, av Johanne. Och jag måste säga, det är 100 sidor av guld. Sån kvalitet. Så har du inte sett att Sverige har fått ett nytt, en ny garntidning, den är digital. Men och det finns, Johanne förklarar rätt så bra faktiskt varför hon av olika orsaker väljer att ha den bara digital. Det är ju såklart ekonomiska, ekologiska, men också väldigt praktiska anledningar till det. Och många, många fina mönster och djuplodade reportage i den tidningen. Den kommer ut 4 gånger per år, och det tog en vecka innan jag fick det efter att ha betalat, men det gör ju ingenting, för den här tidningen kommer ju vara i flera månader. Det kommer ju vara någonting jag kommer kunna läsa liksom varje kväll liksom för långt framöver. Så titta den, Svenska Garnbladet. Yes. Det var allt. Nu ska jag ta av mig den här ulltröjan och gå ut och sätta mig där det fläktar lite, tänker jag. Kanske börja rota lite i någon trädgårdsdel av något slag. För nu har väl ändå själen gått ur, tänker jag. Ha en fortsatt fin helg, och vi syns snart igen. Hej då! Thank you.